Somebody come get her, she dancing like a stripper. Hey. Somebody come get her, she dancing like a stripper. Hey. Alltså fan hörni, förlåt. Ni har varit några upprörda själar sedan min sista video. För att jag inte visade slutresultatet på, alltså den här tröjan. Här har ni. Men varmt välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag har precis slängt i mig lite frukost och nu ska vi gå ut till hundgården. Yeah! Pushy, pushy, pushy! Helt tappad. Jag och Sebastian kollar lite Paradise Hotel. Jag ska slurka upp mitt sista kaffe. Sen är det avfärd. Nu innan vi går ut på promenaden så ska jag ensamträningssäkra lägenheten. Du, nej. Och det gör jag för att direkt när jag kommer tillbaka så kastar jag in den i lägenheten. Och så drar jag iväg och tränar och ensamtränar henne. Ja, det gör jag! Alltid nöjd i mammas knä. Är du mamma en lapdance? Somebody come get her, she give me lapdance like a stripper. Hey. Alltså, det är alltid så jävla lerigt här. Och framförallt när det har regnat också i natt. Mm. Hej! Nu när jag var i hundparken så, jag vet inte om ni hann höra det, men det kom en tjej. Och det visade sig att det var en som följer mig, så hon stod där och hängde med oss och kastade boll med Roshi. Och Roshi förstörde hennes kläder. Så himla trevligt och mysigt att få ett sällskap. Nu är det dags för mig att ta mig till gymmet. Jag gymmade min första dag på typ, vet inte hur många år. Eller oj, gud vilken överdrift. På kanske 10 månader eller någonting igår. Och det var så jävla skönt. Och nu ska jag verkligen få in det här för att jag måste ändå öppna träna henne. Så nu jävlar, ni ska se mig starkare än någonsin förr. Vi har så här. En liten kamera. Där står jag nu. Och där är Roshi. Och så kan jag prata också. Hello. Hello. Men då åker vi. Woo! Boy, you had me from the start. By the way you stared, the way you wrote upon me. Yeah, yeah. Man, I felt your energy. Wasn't used to being loved and treated differently. Yeah. But something went wrong. Gud, det blev världens kortaste pass. Alltså jag hatar att gå in på gymmet och så märker man att så här, någon som typ står på springbanden precis när man kommer in står kvar när man lämnar gymmet sen. Då förstår man att man har kört ett ganska kort pass antagligen. Men de har en second hand butik precis här vid gymmet, så jag tänkte att jag ska ta en kik där. Det var därför jag körde kort också, för jag måste hem till Roshi. Okej, jag är hemma. Alltså jag måste inte säga det. Alltså jag har inte stark viljestyrka när det kommer till träning. Alltså jag tycker inte att det är kul att träna. Så det faktum att jag gav mig ut i piskande kallt regn och ville vända första sekunden men gjorde inte det, det gör mig fan stolt. Det måste jag få säga. Och det känns som en belöning då att få komma hem till ett litet pressutskick. Alltså hur trevligt. Titta! Det är från Graf Levin PR. Här är något så här brynprodukt. Oj, vilken fin. Gud, den är jättetunn och så här fin. Gud vad spännande, den ska jag testa idag sen. Så fick jag en i mörkare färg också och så fick jag den här paletten.
Och jag var och fikade hos dem förut och jag tror att det är den här som de swatchade då, som jag fick se, och den är helt sjuk. Alltså, den är så pigmenterad. Gud vad spännande. Och Sebastian kommer bli så glad över den här. Det är liksom när jag får pressutskick, då är liksom själva grejerna i pressutskicket, det är till mig och det är det som jag blir glad över. Och så får Sebastian alltid kartongerna, för de gör honom glad. Okej, nu hoppar jag in i duschen och sen tänkte jag visa er vad jag köpte. Jag har duschat, ätit och sminkat min bas. Och nu tänkte jag testa den här från Ardell Micro Brow Pencil. Och den hade en så här liten spolie, vilket är min absolut favorit. Jag gillar inte stora, så här långa. Ooh. Gud så krämig. Se där. Wow. Jättebra och verkligen typ precis min färg. Tack snälla era små sötisar. Jag ska bara lägga på lite lashes. Luscious lashes. Luscious luxury lashes. Och sen tror jag att jag ska bara rundföna mitt hår lite. Och sen så ska jag dels visa vad jag köpte, men också gå igenom min garderob, för att vi ska ju flytta, som ni vet, secrets out. Och då tänker jag att jag måste gå igenom min garderob lite, för att jag tycker att jag inte har några kläder, men jag har alldeles för mycket kläder och jag har redan rensat ut lite. Men jag måste lära mig hur jag ska använda och utnyttja hela min garderob. Så vi ses när jag har fixat klart mig, så kikar vi på min garderob lite. Och bara, men gud, så kul! Alltså kolla hur stor hon är. Alltså när speglar står så här, då tror ju hon att det är typ en annan hund. Så hon rammar in i spegeln och en gång var den så nära på att ramla. Då blev inte jag glad. Hej! Hej älskling. Världens finaste. Okej, här ser vi skeletten i min garderob. Här har vi alltså kläder som jag har och envisas med att behålla, men sen inte använder för att jag inte vet hur jag ska ha dem. Så nu är tanken att jag ska hitta i alla fall ett användningssätt för vardera plagg. Först ut är den här kortärmade denim YSL-skjortan. Älskar att de har gjort ett så här litet YSL-märke där bara. Den second hand shoppade jag för ganska länge sedan och har typ använt den en gång kanske. Men den är så snygg och det är verkligen ett sånt plagg som jag så här vägrar släppa taget om. Och jag ska testa något som jag hatar. Denim on denim. Oh my god. Gud, jag älskar det här. Speciellt typ om man bara stoppar in ena sidan lite. Och så tänker jag, för att få bort lite av det här så att det bara är blått och kallt, så har man lite gulddetaljer. Så då har jag ett par guldringar i öronen. Och min Louis-väska. Nu vill jag att det ska bli vår, så jag kan använda detta. Klackar och byxor är från Zara. Den här är som sagt från second hand. Örhängena vet jag faktiskt inte tyvärr. Och väskan är Louis Vuitton. Och modellen heter Eva Pochette. Jag tycker vi kör samma stuk igen med en skjorta. Här är Pip Lisa. Tack. Här är nästa. Och då har jag verkligen bara gjort så att jag har öppnat den jättemycket. Så att den är super urringad, så får man typ bara tejpa eller lösa det på något sätt. Och så har jag min coachväska med ett Gabrielle by P strap. Som är så snyggt, som är helt nytt. Det här är första gången jag testade. Älskar det. Alltså så snyggt detalj. Och jag testade till ett par vita byxor. Så här kostymiga byxor. Som är ett par byxor som jag inte har använt på jättelänge. Men jag älskade typ inte den här kombon. Måste jag säga. Jag vet inte varför. De här klackarna är gamla från Nelly. Jag tror inte de finns kvar. Byxorna är från Naked. Skjortan är från H&M's häravdelning, men jag önskar typ att jag hade haft en ännu mer oversize, för jag tog typ en för liten storlek. Jag vet inte om det är kombinationen eller om det är byxorna eller skjortan som förstör.
Det är inte jättefarligt, men jag skulle inte gå ut så här. Jag testar de här byxorna igen, men till en tröja också som jag är dålig på att använda. Och jag tänkte experimentera ännu mer och sätta på ännu en tröja som jag är dålig på att använda. Well, det här är alltså bottenskrapet av min garderob i en och samma outfit. Okej. Wow. Det är så nice också, för den här är liksom, alltså den här meshade, det är liksom polokrage, så då sticker det ju upp lite här också. Den meshade tröjan är från Ivy Revel och den här stickade typ, vad ska man säga, pullover t-shirten typ, är från Zara, den är ganska gammal. Skärpet är från Bershka, ja, byxorna Naked och de här klackarna är från Nelly. Tänk att bottenskrapet kunde bli så här bra. Till det här hade man ju lätt också kunnat ha typ ett par vita sneakers. Alltså så här, så att det är mer vardags outfit. Gud, frågan är om jag ska på mig det här kanske när jag går ut på lördag. Jag är ju typ CEO av att visa brösten när jag är ute. Kanske ska switch it up för en gångs skull. Gud, jag ser ut att ha så långa ben. Jag höll nästan på att glömma att jag skulle visa er vad jag hade köpt. Idag får jag minuspoäng som youtuber. Alltså gud, ser ni mina kapslar? Kolla. Oh, gud, vad de syns mycket i det här ljuset. Och jävlar, så här kan det bli. Det ser inte så mycket ut i spegeln som det gör i kameran. Men så här kan det bli när man fyller läpparna. Tråkigt. Men det går att fixa. Det första jag köpte var en liten skål. För jag tyckte den var fin. Det ser typ ut som coronaviruset, inser jag nu. Jag har velat ha en skål som är så här lagom frukostskål för mig. Och den här var det, tycker jag. Och så här godisskål. Och chips och dipp och sånt. Här är det första klädesplagget jag köpte. Och det är någon typ av så här västklänning, väst cargo klänning typ. Den är dock slittad. Så jag funderar på om man bara ska sy ihop den liksom där i ändarna typ. För den blir lite kort när man tar ett skärp i midjan då. Vilket jag vill göra, för den är inte snygg utan att man drar in den liksom. Och så har jag tagit antingen bara en klack. Eller så tänker jag att man har en liten boot, sådär. Näst på tur har vi de här skitsnygga, vita, slitna jeansen. Och de har jag egentligen inte använt, framförallt för att jag blev lite anfad av att sätta på mig dem. De har varit för små, men jag körde ett husmorsknep och blötte ner dem och gick runt i dem tills de torkade. Så nu sitter de bättre, men jag kommer behöva göra det igen för de är fortfarande lite tajta. Jag gillar liksom inte, just för att de är så tajta, så gillar jag inte hur de sitter här uppe framförallt. Och då är det nice att ha en längre tröja till. Så att man bara liksom ser det slappa, snygga här nere. Och så tog jag bootset till igen faktiskt, vilket inte är likt mig. Jag skulle nog inte ta det i vanliga fall, men jag tyckte det var snyggt. Och sen har jag även, gud, nu är det verkligen stökigt här. Jag har den här tubtoppen som jag aldrig använder. Men så har jag sett att det är många, framförallt på TikTok, surprise surprise, att det är många som tar den här och liksom sätter över sin t-shirt. Så jag ska testa det och se hur det blir. Nej. Det här var ju något av det fulaste jag har sett. Okej. Alltså det här det här är det andra plagget som jag köpte. Men alltså, det är en bredaxlad jävel som har haft den här innan. Alltså den är så bred i axlarna att det är ett skämt. Den är liksom inte så stor i övrigt egentligen. Det är axlarna som är brutala. Men jag tänker, för den var så himla billig. Och jag älskade verkligen färgen. Så jag tänker att man kanske kan lämna in den till skräddaren. Så får de sy till den lite mer efter mina mått. Men annars tycker jag att den var jävligt snygg. Alltså jag älskar ju som sagt färgen. Det är tre knappar på vardera sida. Jag har varit ute efter en grå kavaj ett tag nu. Och den här var så fin. Men den är lite väl oversized. Alltså ni vet ju, jag är en sucker för oversized. Så det är inte det. Men den här är lite väl. Men alltså hörni, jag är så nöjd. Jag trodde inte jag skulle få ett så här lyckat resultat på de här kläderna. Yay! Jag trodde ju att det var helt kört för de här kläderna och att jag aldrig mer skulle använda dem. Och att det bara var typ att bränna upp dem på en gång. För att jag blev helt tokig på att jag inte visste hur jag skulle ha dem. Men nu känner jag verkligen att
I can freaking do this. För typ en vecka sedan så fick jag ett pressutskick från Boohoo och Spalt PR. Och jag har inte testat de kläderna än, så jag tänkte att jag kan testa dem nu så får ni se dem. För det var någon som skrev också att de ville ha en haul på det. Och då får ni det här nu. Varsågoda. Från mig till er. Gud, jag är så mjuk. Det är helt sjukt. Först ut har vi en beige fejklädjacka med ett litet skärp i midjan. Alltså hur snygg. Men gud. Skitsnygg. Jag ska spegla. Titta. Den var skitsnygg. Jag älskar den. Jag älskar också att knapparna är liksom i samma färg som själva jackan och samma material och allting. Det var dock inte så snyggt till den här outfiten. Jag ser ut som att jag är med i Scooby-Doo eller någonting. Men till ett par andra byxor. Verkligen. Troligt. Det här var ju tråkigt. Jag får verkligen inte på mig dem. Alltså de är skitsnygga. Alltså det är jättetråkigt. Och det är konstigt för jag är typ i storlek 36-38. Och det här är på 38. Men jag får inte på mig dem. Inte över låren. Det där det tar stopp. Det var synd för de var jävligt balla. Balla. Oh my god. Ann-Britt 63. Och så de här jeansen som typ alla influencers har. Känns som... De är så snygga. Jag älskar att de är så här grovt slitna. Ja. Det var det. Nu ska jag nog äta något mellanmål tror jag. Because I'm starting to get hungry. Jag började swatcha den här paletten som jag fick hem i ett pressutskick. Och alltså, det är helt sjukt. Vilken pigment... Åh gud vad det syns dåligt uppe för det. Men alltså pigmenteringen är helt störd. Alltså jag tog inte ens mycket. Alltså det är helt sinnessjukt. Okej, men hett tips då. Om man vill ha sjukt pigmenterade metallic färger. Så skaffa Ardell's Matte & Metallic. I got a new life, a new wardrobe. And the only people who really know what's going on with me are my girlfriend Stacy and my guardian Luke. I used to think that everything happened for a reason. Well, I sure hope I was right. Hett tips på bra tjejserie. Alltså det är riktigt så här chick flick serie. Det är Drop Dead Diva. Den är typ sjukt dålig men sinnessjukt bra. Nu håller jag på att hacka upp lite mandlar. För att jag gillar inte granola. Oh my god, opopulära åsikter. Jag vet inte vad det är, men det är typ så här, om jag tycker typ att det är så torrt och mjöligt och skittråkigt. Men om jag äter en frukost som jag gjorde till exempel i morse som såg ut så här med turkisk yoghurt, banan, honung, då vill jag gärna ha något crunchy till. Och då tycker jag sötmandlar är så gott. Så om man hackar ner lite sötmandlar och så brukar jag ha lite sån här psylliumfrön och lite kokos. Det blir så jävla gott. Alltså hett tips på frukost. Så enkelt och så gott. Så därför tänkte jag att jag ska hacka upp lite nu i förberedande syfte inför imorgon. Så att jag inte behöver stå och hacka liksom varje morgon. Utan att jag bara har det färdigt och kan hälla på. DIY queen. Titta vilken söt liten burk. Jag lägger ner det i den här lilla burken. Okej, mina damer, herrar och icke-binära, det har blivit dags för middag. Och alltså det jag ska laga idag, oj, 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 alltså det är så gott. Jag har ätit det här så många gånger den senaste veckan att det snart kommer spruta ur öronen på mig typ. Det jag ska göra är en så här curry, soja, paprika, oliver, korn, pasta. Så kort och enkelt namn.
vatten på kokning som man saltar. Sen börjar man steka kornfiléerna. Och när vattnet börjar koka så kör man ner pastan och kör kanske 2 minuter kortare än vad det står på kokningen. Medan kornen steker så tvättar man, kärnar ur och skär upp paprikanutar. När kornen har fått stekyta så slänger man ner mjölk, grädde, soja, curry och paprika. Medan det här får koka några minuter så skär man upp oliver i små bitar. Och sen slänger man ner pastan, oliverna och blandar ihop allting till en härlig sörja. Bon appetit! Bitches. God morgon! Igår åt vi den här otroliga, otroliga pastan. Och sen kollade vi på Paradise Hotel och så somnade vi. Och jag drömde så mycket mardrömmar i natt. Jag drömde i vanlig ordning att jag blev överfallen. Och ni vet den här känslan när man inte kan skrika i en dröm. När man försöker skrika men det kommer ingen ljud. Alltså jag skrek. Jag hade sån pipa i natt. I min dröm alltså. Jävlar vad jag fick ut ljud. Alltså det var en härlig känsla. Jag vaknade upp och var typ stolt över mig själv för att jag hade lyckats skrika i drömmen. Jag har verkligen inte höga krav på mig själv som här. Men jag tänkte egentligen bara avsluta. Oj oj oj. Jag tänkte egentligen bara avsluta dagens vlogg. Så tack snälla för att ni har tittat. Här uppe kan ni prenumerera på kanalen. Och här nere kan ni titta på en till video. Vi ses i nästa video.